På söndag är det första advent och då är det många som vill pynta sin ljusstake. Men vad är det vi pyntar den med? Det här, som många vill kalla för vitmossa, är ju egentligen en renlav. Och vitmossa, det är det här. Men vad säger allemansrätten om att plocka mossor och lavar i naturen? Kika in på vår webb så får du svar.